2, 3, go. Så, välkomna till One Shot som tror jag döper hippie-druiden. Vilket är lite ironiskt för att lite mörkare avsnitt tror jag det kommer bli. Men det är som sagt, det är ett One Shot. Jag vet inte hur lång tid det tar, jag tror inte det tar lång tid. Introducera Möllers nya karaktär. Då har jag bjudit med, förutom Möller, Carrie och Petter. Tänkte ha det lite low key innan det här blir väl, ja. Funderar på om jag skulle ha en session zero, men det tänkte jag prata mer sen. Men ja, så det här blir ett litet avsnitt innan själva säsongen drar igång. Så jag tänkte Baren och low key. Precis, han är alltid low. No females alltså. Low key så skulle jag haft med Hector. Hector, exakt. Ja, true. keep it on you know what we mean, Hector. Förstå, kör one shot med Hector. Ja, det är många one-liners. Ja. Så blir det. Typ. Men ja, så jag tänkte köra lite background. Och det här tar typ vid precis där vi slutade förut. Vi avslutade säsong 2 med, ja, det blev en riktig fest på Gyllene Goblinen och det. Och du bar en, ja, du slutade med att, ja, ni gick ju upp till era rum eller, ja, det får lite ni bestämma hur ni avslutade kvällen. Jag tänker att, jag är fullt med kvinnfolk på rummet, det är ju ja, precis. Klart. Exakt, jag tänkte fråga, så ja, stämmer bra. Men i alla fall, den natten så, ja, när du har gjort ditt säng, så är du väldigt orolig. Svårt att sova. Du liksom, det blir så här när man blundar till bara, sen tror man att man sover länge, men det har kanske bara gått typ 10 minuter. Och liksom, flera gånger så vaknar du aldrig så här kallsvettig och, ja, du kände dig lite off. Och sen liksom på morgon så tänker du mest bara, ja, men nu är Stronghammer, det var väl, alltså, det var väl inget mer med det liksom. Och sen dagen efter så kanske ni, ja, det är också upp till er, men hjälper till att bygga upp, städar eller liksom, ja, roar er. Köper någonting, går till någon general store, ja, dricker. Går en vända, ni har ju liksom, vad säger man, access till slottet, så att ni får liksom typ gå runt där hur ni vill. Och ni kanske går och pratar med Ariel eller Hedvig. Men liksom sen andra natten, om du nu sover på en inn eller hos någon eller något, så liksom då börjar du drömma, alltså riktiga mardrömmar. Det är, du drömmer att du står på ett stengolv, rutigt stengolv, och sen är det bara mörker. Alltså, men rummet, ytan är rätt så stor, alltså kanske 60-70 kvadratmeter stort, men det är liksom, det finns ingenting, alltså det är bara golv så att säga. Och sen liksom tittar du omkring, men det är liksom inga väggar, det är ingen belysning. Och sen liksom börjar golvet försvinna, eller vad man säger. Stenplattorna sjunker undan så här, tills det är typ 4 kvar där du står med dina fötter. Och det är då liksom du vaknar lika svettig igen, och du känner dig typ ännu sämre. På morgon liksom, då typ spyr du. Och ja, det har du ju typ aldrig gjort, eller var länge sedan i alla fall. Och liksom inte det då riktigt, du Kai, nej, precis, nej, exakt. Nej, det är också det att du känner dig knappt sugen på öl längre heller. Alltså du är väldigt off, och Kai ser det här. Så du frågar liksom hur mår du och sånt, men liksom du, ja, det är ingenting så här. Men att du liksom vill vara, ja, för hela gruppen är väl kanske inte samlade hela tiden, utan Hector har gått och gjort något, ja, ni kanske vill ha lite egen tid. Så du liksom bara, men jag vill vara i fred. Och så kanske du går och, ja, hjälper någon eller något. Eller går till den lokala bordellen som jag skrev. Men nej, ja, i varje fall jag betalar inte för sånt. Ja, men det är du som är
Ja, just, det är jag som är. Det får betala för mig. Ni behöver nog inte betala. Ni är ju royalties typ. I Susail, menar jag. Så ni behöver typ inte betala på innen och krogen och sånt. Ni får mycket gratis. Men du liksom försöker på den kvällen liksom tillkalla Moradin. Men ja, får inget svar. Och liksom du känner att du liksom blir ännu sämre. Den natten så drömmer du liksom liknande mardröm. Men nu liksom, nu ser du att istället för ett rum så är det som en smal gång. Men det är liksom fortfarande inga väggar, men det är liksom, ja, som en gång. Och du liksom ser, det liksom går till, svänger till höger, och då ser du din lillebror Kirin som liksom börjar slåss, vättar kommer anfaller han. Och liksom, ja, du vet ju, och det är allmänt känt att en dvärg kan ju liksom spöa lätt en vätte. Men det är liksom, han blir övermannad och liksom de börjar hänga så här, typ tre hänger i armarna och så ja, han kan typ inte röra sig, och sen ser att han slåss tappert, men ja, blir snabbt övermannad, och liksom din första instinkt är givetvis att springa dit och hjälpa han. Men liksom det är då liksom du vaknar till. Och nu känner du att du har ont i kroppen, typ som ja, jag efter badminton. Alltså det känns som du har typ träningsverk, alltså du känner dig väldigt svag. Och ja, det är då du liksom säger, ja men fan, jag måste berätta. Så du går och berättar för Kai, ja, det här. Och liksom att du har till och med tagit en exhaust. Så där kan du. Så då, och en exhaust, att du får disadvantage på alla ability checks. Och Kai liksom, ja, ni är ju, ni står ju nära varandra, så han liksom, ja, ska försöka hjälpa till, och han healar dig liksom, men du mår typ inte bättre av det. Och liksom, ja, försöker hitta någon som har något svar om vad som har hänt. Och sen kommande nätterna så eskalerar det hela tiden, så du ser liksom om och om igen din bror, du ser samma dröm. Sen liksom, men sen kan du gå vidare eller se åt vänster, då är det liksom, då ser du vad heter det, Aren som blir dragen av Gromas, och liksom du ser han hänger, han lyfter upp Aren och liksom stäbbar han genom bröstet med sitt svärd, och liksom det är också så här, okej, du rusar, för det är där du gör liksom. Du springer dit, blir samma sak, du hinner inte fram, du vaknar upp och liksom ja, du ser nästa natt, eller ja, följande natt liksom, så ser du liksom Kai som slåss mot Athena. Han liksom, ja, det är ju närstriden, måste jag säga. Och Kai bryter sig loss. Du använder lite breath weapon. Kommer inte riktigt på det. Det är väl inte eld, eller är det där, Kai? Ja, det är typ som en gift eld. Ja, och liksom, ja, rakt i hans ansikte, eller hennes ansikte. Så hon liksom tappar tag om dig, stumlar bak några steg, och sen släpper du liksom världens fireball. Men liksom, sen är väl elden och deras locknar, så står Athena som vanligt. Och du också återigen, du måste hjälpa Kai. Men du hinner inte. Du mår ännu sämre liksom. Du förlorar liksom ansiktsfärg och sånt. Och du Kai, som har kolla, du har 20 i karisma, kolla, och du hade plus 15 på någon av ability rolls, vilket är helt insane. Om det var det perception? Nej. Deception, performance och deception. Persuasion. Helt sjukt. Plus 15. Ja, i varje fall så, ja, du och sen liksom, ni är ju typ celebrities, eller vad man ska säga. Så du har ju många kontakter liksom. Men du pratar med Oleg, du Kai, och ja, försöker förklara eller beskriver vad som händer. Kanske inte nödvändigtvis du säger om det, att det är Baren, men ja, pratar väl lite allmänt. Men Oleg känner en soldat
Och det var den soldaten som var med Fredriks kompani och slogs, om ni kommer ihåg det. Det var ju de här som slogs med vid porten precis i slutet. Som heter Joksar Oxar. Och han finns i barackerna förbi Stora torget, förbi Stora porten innan slottet där till vänster. Så att du, Kai, går dit och ja, du frågar runt lite och sen träffar du han. Och han berättar att han hade liksom ja, samma symptom, samma typ av mardröm eller dröm. Att det var, hände för ungefär ett halvår sedan som han och hans grupp var på patrull i skogarna nära Arabell, som ligger till väster tror jag för mig. Och där liksom i skogen där de ja, skulle väl träna eller bara patrullera, där blev de överfallna av nordmän. Och han liksom, de kanske var 24 stycken ungefär. Men de blev liksom övermannade och han blev liksom så rädd så han gömde sig. Så han var den enda som överlevde. Och efter den incidenten så fick han också samma typ av dröm, mådde jättedåligt. Men då fick han reda på att det är en som bor precis österut utanför stadens murar. Som det, ja, healing, det är ju alltid fysisk damage och sånt, men han hade, kunde även hjälpa till med psykisk skada eller och liksom och han heter Styrbjörn Ekhjärta. Jag hoppas jag har rätt, Mulla, du får väl rätta mig om jag fel. Ja. Och han förklarar vägen dit. När ni kommer ut för portarna så går ni österut tills ni kommer till en å eller en flod. En å, eller mindre. En å. Sen följer ni bara den norrut tills ni kommer till en ja, första bron, om man ska säga det. Så går ni över den och följer vägen kanske ja, en kilometer, någon kilometer. Tills ni kommer till en gammal skylt där det står Bask 3 kilometer. Vid den skylten, för vägen fortsätter ju. Men vid den skylten så är det som en liten stig som avstickare. Så följer ni bara den tills ni kommer till huset. Och nu är det lördag. Nu har du varit här på lördag morgon och pratat med han. Sen nu har du gått vidare till Gyllene Goblin där Barin är. Och han är den enda i gruppen. Så nu är du på väg dit. Du öppnar dörren till Gyllene Goblin och det är där vi tänkte börja. Du ser Barin sittandes vid ett av borden. Men hink framför mig. Ser riktigt sleten ut. Ja, alltså Barin, hur är det med dig? Jag vill inte klaga. Jag känner mig riktigt sleten. Hellre än ett svärd i sidan än vad det här nu är för någonting. Ja, jag vet inte vad jag ska ta mig till riktigt. Jag menar du blir ju äldre, men är det så här att bli äldre? Bak i så här många dagar, jag vet inte. Kan det vara artros? Ja. Nej, det är nog invärtes. Det känns som hela insidan vill ut. Gallen med, alltså det. Ja. Kan jag nästan inte se klart. Och Mora din svarar inte heller. Du har ringt honom? Jag har försökt ringa honom. Men han har inte svarat. Ja. Varenda kväll. Jag kanske inte kan fokusera så som det läget är just nu. Nej. Du har inte ens druckit med. Jag menar, Hector och Aren, de är ute. Jag vet inte ens. Har de slutat dricka? Nej, de
kör väl på en kan jag tänka. Men det är där, det är nästan mest orolig över. Jag vill inte ens, jag är inte ens sugen på en öl. Det är inte... Något är inte som det ska. Det är inte brustet hjärta då? Tänker Ariel. Mm. Men hon lämnade en liten hoppfull vink. Så att det känns okej faktiskt. Det känns okej. Vi hade inte styrbjörn med oss. Nej, precis. Du har beskrivningen till hans hus. Jag har beskrivningen för att ta sig dit liksom. Ja. Ja. Jag måste hitta någon som kan hjälpa mig. Jag måste kanske ta mig till, jag vet inte, slottet eller vem som helst. Jag har en... Det finns en möjlighet här. Det finns någon, en person, man, kvinna, jag vet inte, hen, som potentiellt skulle kunna vara till hjälp. Jag har kollat runt lite. Bara en spyr rakt ut. Vi kanske ska gå direkt. Ja, förlåt. Och så bara kan du torka med handryggen. Ja, ja, för fan, jag kan gå själv. Knäna, jag ställer mig så de jätteskaka så här. Så verkligen Cartoon Networks skaka. Tick, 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 tick. Jag tar typ min hammare liksom och den är väl hyfsat så här armhålelängd på den, tänker jag. Så jag har den lite som en krycka så där. Men försöker se så ståtlig ut jag kan. Så jag bröstar upp mig lite grann ändå. Fråga, Mangan, hade vi long rest vid det här laget eller? Från senast? Ja, ni är fullt, ja. Du har fortfarande exhausten kvar. Men annars är ni, ja, spellslots och sånt tillbaks. Men du menar Barin har exhaust. Ja, sorry. Ja. Hur blir jag med exhaust förresten? Jag har aldrig haft det. Vanligtvis så blir man där med en long rest. Okay. Då blir du av med en exhaust. Ja. För du kan ju ha sjätte död tror jag. Men har du tre så blir du av med en per long rest. Så det är rätt jobbigt med exhaust. Mm. Jag tittar på Barin med empati. Och säger bara, ja, Barin, du ser inte ut att vara i form för det här. Så jag polymorfar Barin. Nu igen, säger Barin. Ja, jag förvandlar Barin till en huskatt. Fuck. Och sen sätter jag honom på min axel. Oh. Jag tänker att det är en lite mindre katt än en vanlig huskatt. Så har den också ett litet snyggt skägg. Jag tänkte säga det, måste jag ha ett skägg? Fan, vad snyggt. Ja, det känns inte bättre, men tack för gesten. Och jag sitter gärna här. Jag ska försöka inte kräkas på dig, Kai. Jag kräks på en gång på axeln. Ja, fast det är en hårboll liksom. Ja, exakt. Jag är osäker på, kan Petter prata? Ja, just det. Eller... Jag kan. Jag vet. Jag... Han kan mjaua och jag... Ja, du kanske förstår. Ja, precis. Jag tror att jag förstod. Vi beger oss direkt mot beskriven väg, så får vi väl säga. Ja, så går du, lämnar du Gyllene Goblin. Ser du bort henne och säger, inga katter här inne. Det är lugnt, det är en dvärgkatt. Den, ja. Går du ut, går du mot, för den här stora vägen längst, då kommer du till... Ja, det stora torget, ja, där allt hände. Och där ser du att du ser en dragonborn, för övrigt, en brons dragonborn. Ser ut att stå mitt på torget med någon så här mätinstrument. Och sen ser du en stor bredvid kollega som antecknar lite. Och sen så att det ritas lite på backen och så. För om ni kommer ihåg så skulle det ska ju bildas en staty på torget. Mm.
på er bland annat. Så det är där han håller på och mäter. Sen ser ni en stå på balkongen längre fram mot neråt. Och liksom han signalerar någonting till han. Han ser tillbaks. Vänder sig om, så står det en annan på muren mot slottet då. Och liksom, ja, står och mäter väldigt noggrant. Men sen, ja, går det förbi där, går ner. Det är lite, ja, nedförsbacke mot utgången av staden, måste säga. Och liksom där du går förbi så ser du Alf stå vid sidan. Vad har du i passive perception förresten? Han är rätt hög. Så bra. Kanske man inte... 16. Ja, det är nog väldigt bra, tror jag. Och passive perception. Jämfört med mina 9. Ja, för 16 tror jag är rätt bra i passive perception. Men ja, i vilket fall så... Då liksom, du behöver inte slå någonting, men du går förbi. Ja, han vinkar väl. Och du hör hur han beskriver hur han tog svart orkerna på axeln liksom och pilar dem på hög. Efter alla han dödade vid porta han mötte givetvis. Det står ett gäng damer runt han. Så han ljuger ju. Men och sen skärper han väl. Ja, så. Jag slänger in några välvarda ord och absolut. Ni lyssnar på Alf. Det här är en hjälte av folket. Och då blir han lite nervös, för han vet ju att han ljuger och vet att du vet att han inte gjorde det. Så han blir så här, ja, eller hur? Och sen liksom gör han tecken till dig. Och sen liksom... Men det vet inte de. Nej, precis. Nej, exakt. Nej, de tror ju, han har slagit net 20, vad heter persuasion, så de tror ju på allt. Och liksom har sin kage där och sen har han slang till munnen och dricker öl. Men i varje fall då, ja, går du vidare, går ut ur porten. Ni ser att på gatorna, ja, i, ja, det är ju lite muntrar och sånt nu när, vad heter det, Hedvig har blivit drottning. Men det är ju fortfarande, det har ju gått en vecka eller 6 dagar, det är lördag. Så det är fortfarande att de håller på att reparera byggnader och, ja, städar upp alla kroppar och sånt. För det ser ni när ni kommer, nu är ni utanför staden, då ser du, om ni kommer ihåg det här innet som låg precis utanför, det är liksom förstört, det var nedbrunnet och det. Så det är liksom, ni ser fortfarande efterdyningarna. Men i varje fall så, ja, går ni österut till ni kommer till den här ån eller något, och fortsätter efter den, och där ser ni några som står och fiskar. En medelålders man och sen ser ni en ung pojke mitt emot, de står på varsin sida. Och ja, och ungen verkar glad, för om ni kan slå perception, Kai förresten. Fem. Ja, det kan ju du med, Petter, förresten. Ja, 12 fick jag. Men ni ser liksom att vid ungen ligger det så här 3 fiskar. Och vid mannen så ligger det inga alls. Så han är lite... Ungen är väldigt glad. Och ni ser mannen, han är... Ja. Lite sur att han inte får någon fisk. Han tar upp spöet ibland och kollar. Är det rätt träslag det här verkligen? Och kollar linan. Försöker allt för att... Och, men så ungen hånar han lite. Men ja, försöker i alla fall. Men sen går han liksom över bron. Fortsätter på vägen och kommer fram till skylten där det står Bask 3 kilometer. Den är väldigt gammal. Den är en sån här gammal skylt som knappt ser vad det står på den. Och sen är det så här, jag tänker mig att klassiskt så här, 2 brädor över, den ena hänger lite. Ja. men i varje fall så ser ni stigen sen. Den är väldigt igenväxt, men du har ju fått det beskrivet. Annars hade du inte vetat om stigen så kanske ni hade till och med missat den. Mm. Men ja, går in på den. Kanske går några 100 meter på stigen. Och sen är det som en liten öppning i skog. Så är det som en öppning. Och där ser ni ett hus. Och där tar vi in Styrbjörn. Så du kanske kan beskriva huset om du vill. Ja, ni är ganska uppmärksamma som ser det. För att det är... I grund och botten så är det en timrad stuga, men den är
i princip ett med naturen vid det här laget. Så det är svårt att se egentligen vart stugan börjar eller slutar och vart skogen tar vid. Ganska täta trädkronor ovanför. Ganska dunkelt ställe. Skogen känns djup trots att det inte är jättelångt in i skogen. Väldigt gammal skog. Stugan är, ja, nej, men den är ganska anspråkslös. Liggande timmer, några mindre fönster och en dörr som ser ut att ha nästan växt fram ur virket av sig själv. Ganska mycket löv på den. Och under löven finns ett handtag i mässing. Ja, det är stugan. Jag går sakta framåt. Ja, jag tänker att kika runt lite grann. Och kika fönstren, se något, hör något liksom. Ja, och då öppnar jag upp dörren. För jag har ju sett att det är någon jävel utanför. Då, hallå? Han går lätt mot min crossbow. Mm. Vem är du? Och lägg undan den där. Jag är bara Dragokai. Var hälsad. Det är Dragokai Ignitus Svartenbrand från Dragona. Men nu senast från Cecil. Jag hoppar ner från Kais axel. Och det här är min trotjänare Barin. Jag knäpper med fingrarna och släpper tillbaka dem till sin sanna form. Ja. Det ser lite konstigt ut när han går på alla fyra. Men med möda reser mig upp igen. Styrbjörn Ekhjärta heter jag. Jag tyckte bara emot lustigt namn för en katt, men det var ju själva en dvärg, så jag. Så att, ja. Eller är det en dvärg som egentligen är en katt? Ja. Nu spojar ni med mig. Jag spojar. Du verkar vara en skojfrisk typ. Ja. Jag är dvärg. Ingenting annat. Nej. Jag gissar att ni är här för att ni behöver hjälp. Medicinsk hjälp. Vad är det? Nageltrång, förstoppning, huvudvärk? Snarare någon sorts form av intern dödsröta. Vem vet? Okej. Jag mår skit. Rakt ut. Vanligtvis kan jag fixa sånt här själv. Jag har övat mycket i läkekonst och så vidare. Men nu har det hänt någonting som inte jag kan förstå eller förklara. Är du skulle du kunna förklara vad det är jag lider av? Jag får ju undersöka det. Självfallet. Herr Kai, gör ni upp en eld? Vi får lite värme här inne i stugan. Kom in. Ja. Stapplar in. Och så får du ta dig rustning och allt annat sånt där elände. Jag ser att ni är beväpnade. Lämna gärna vapen utanför. Jag är inte så förtjust i vapen. Nej, det här är inga vapen. Det här är sånt som jag hamrar på med. För att göra skedar och sådana där grejer. Jag vet att din vän här har ett armborst i alla fall. Det såg jag han fingrade på. Och slänger utanför. Jag hjälper gärna till, men det kommer inte ske så länge jag har vapen in i mitt huvud. Jag slänger alla mina saker utanför. Vart ville du ha elden, sa du? I öppna spisen där. Jag tittar över till den med mitt breath weapon. Ah, väldigt effektiv man där. Sakta och säkert ställer jag ut allt utom hammaren som står innanför dörren. Och så sneglar jag lite på styrbjörn. Så här. Är det okej? Kan den stå där? Det är en hammare. Ja. Du är ju kända för din envishet. Så. Tack. Upp på britsen här. Och så har jag har min lilla
Det är inte så sterilt där inne, men det syns att jag har i alla fall någorlunda ordning och reda där. Jag tittar på britsen och ser att den är jäkligt. Det finns en pall. Ja. Här så kommer jag fram med den. Driver på pallen och så bara dyker ner liksom. Jag hamnar på mage och sen hoppas jag att det är rätt håll man ligger på. Ja, det blir bra. Och då tänker jag att jag gör en medicine check. Inga fingrar i stjärten bara, säger jag. Det är det enda. Sen så... Kan du rolla? Ja. 13. Nej. 13. Jag har jättemycket plus, det var 16. Jättemycket plus, plus 3. Ja, men jag plussade på för lite av någon anledning. Ja. Ja, men du undersöker han. Och ja, du har ju sett det här på en del soldater som om de har varit fått en nära döden upplevelse eller varit med om något hemskt. Det här är liksom, ja, du är ju jag får rätta mig om jag har fel, men du är hyfsad erfaren och känner igen det här rätt fort och att det är psykisk skada som det går inte att lösa med vanlig healing så att säga. Så här var det att det är inte din kropp det är fel på. Din kropp lider på grund av det. Men det är din själ som dör just nu. Okej. Och att du mår fysiskt dåligt, det är egentligen bara en följdverkning av det. Jag kan inte garantera att jag kommer kunna rädda dig. Eller snarare så, du kommer faktiskt behöva rädda dig själv här. Det enda jag kan göra är att hjälpa dig på traven. Jag gör precis vad du vill, för så här kan jag inte bo. Nej, och du gör ingenting så kommer du inte må alls, om inte allt för länge. Vad ska vi göra? Själen, jag vet inte vad du har varit med om och så, men för det är du själv som kommer behöva besegra var en nu är som angriper din själ. Och det enda jag kan göra egentligen är att ta dig in i en annan värld egentligen. I drömriket. Där du kommer få slåss för din egen överlevnad. Och guida dig där. Så att det är inte medicin i strikt mening som det är frågan om nu. Jag slåss gärna. Det är inga konstigheter för mig. Jag undrar vart min själabeskyddare Moradin är någonstans. Jag har träffat Moradin en gång, men det var länge, länge sedan i drömvärlden. Men jag behöver förbereda lite saker om vi ska ta oss in där. Och natten behöver nog falla. Och inte en natt till, säger jag. Ja, det ska bara bli mörkt ute. Så okay. ska du få somna och sen göra en sällskap i drömvärlden. Gör så bekvämt som du kan så länge så kommer jag börja förbereda. Och sen går jag ut utanför stugan och börjar göra så här druidsymboler i marken och göra någon magisk cirkel här. Ja. Och det håller på. Jag håller på ganska länge med det. Jag pekar till Kai att jag vill ha min hammare. Kai, ge på hammaren. Nu när han har gått en kort liten stund om så här, fan bara, jag kan väl hämta den själv. Men jag går över och tar den ändå. Som att jag spelar dåligt. Drama queen. Men jag spelar inte göra någon. Ja, så jag smyger in den lite grann under britsen där så att jag känner mig alltid lite tryggare när jag kan bulta på någon om det behövs. Så känner sig tryggare som jag gjorde när jag gjorde koloskopi. Jag höll i sköterskans hand. Ja. Fan, jag säger bara Barin. Jag vet inte vad Moradin är och vad som händer, men jag hoppas han är med dig. Bahamut är med dig. Vad som nu behövs. Tack Kai.
Jag tror att han finns där någonstans. Han vet nog att jag får hjälp härifrån av dig och möjligtvis av den här lustiga gubben. Vad är det för snubbe förresten? Styrbjörn. Jag har kanske beskrivit hur han ser ut riktigt. Nej, men det kanske vi skulle göra. Hur ser han ut? Ja, det kanske. Ja, men om ni tittar ut genom fönstret, för jag kryper runt där på alla fyra och ritar symboler i marken och mumlar på druidspråk och har mig. Jävla bild jag får i huvudet. Ja. Men ja, jag är en halv alv på som pushar 50. Ganska så lång, blek med brunrött hår, skägg. Jag ser ganska, alltså jag ser lite halvlurk ut. Anmärkningsvärt lurk ut för att vara en halv alv, kan jag inte lägga. Ganska långt tovigt hår, det har nog funnits några flätor där i den här mattan någonstans någon gång. Skägg, mörkgröna ögon. Ja. Tänk en, nej, jag ska inte göra något. Exempel. Ja, så ser det ut i alla fall. Mm. Inte de vackraste kläderna heller. Det är höga, leriga stövlar. Läder. Ja, läder. Läder typ, om man säger. Mm. Ja. Naturgrejer liksom. Ja. Ja, men jag håller på det för fullt i alla fall. Jag vet inte. Jag är väl klar lagom till mörkret i inbrott ungefär. Och jag är så rädd för att somna så jag bara ligger och försöker hålla mig vaken. För jag vill inte... Nightmare on Elm Street. Ja, jag vill inte drömma igen. Nej. Liksom. Nej. Jag vill inte se min stackars lillebror om och om igen. Nej. Men jag kliver in i stugan igen och tittar på baren och säger att nu är det dags. Yes. Vägled mig. Ja, följ med här. Och sen visar honom ut till den här cirkeln. Man kan se, jag vet inte, symbolerna typ lyser lite lätt i marken där. Du får lägga dig i mitten av cirkeln och göra det så bekvämt för dig själv som möjligt. Måste jag inte ha min rustning på mig? Det spelar ingen roll. Är du säker? Du kan ha din rustning i drömmen. Du kommer kunna påverka drömmen en del i alla fall. Okej. Okay. Du gör det bara bekvämt. Och så vänder jag mig till Kai. Kai, jag kommer försöka dölja vår position här. Men skulle någon komma och störa oss så är det helt avgörande att du förhindrar att någon stör oss. Förstår. Är han trovärdig? Alltså, litar jag på den här styrbjörngubben? Du får väl slå en... Alltså det är ju så här, kanske det sista... Så här, ja, jag gör vad som helst. Men jag är också så här, vad fan. Då kan han säga att jag ska ge mig iväg utan min rustning. Ska han skibba mig eller? Slå en insight check. Kom ihåg att du har disadvantage. Oh, fucker. Du är exhaust. 16 blev det i alla fall. Nej, men han verkar trovärdig och du har inte sett några tecken på att han skulle ljuga. Mm. Du känner att kanske framförallt i ditt skick, men att du kan lita på honom. Och att det verkar ju inte vara, det är ju inget annat som har hjälpt hittills. Jag söker Kais blick och nickar mest mot honom och vill bara se en nick tillbaks egentligen. Ja, jag känner väl detsamma liksom. Nicka, jag tänker den här cirkeln som är gjord, säga, hur stor är den här? Har jag någon? Ja, nej, men den är väl typ vad är den? 10 meter i diameter kanske. Framför stugan på marken bara. Mm. Ja. Yes, jag gör som styrbjörn säger. Ja. Och då kastar jag för
först, eller ja, det är typ inte ett spell, det är bara en ability som jag har. Hearth of Moonlight and Shadow runt den här cirkeln där vi är. Och det gör att alla har, allies har plus 5 bonus till stealth checks, eller plus 5 dexterity på stealth checks. Och mer plus 5 wisdom perception checks. Och ljuskällor som är inuti cirkeln syns inte utifrån. Ja, och sen kastar jag, för att du måste vara riktigt alltså ute barin. Mm. Så kastar jag Feign Death på dig. Och då lägger jag en hand på dig så förklarar att nu barin kommer kännas väldigt, väldigt obehagligt här. Mm. Och sen är det bara svart för din del. Mm. Mm. Frågar ja, han är borta. Styrbjörn, ja. Magi påverkar ditt din ritual här. Jag menar, kan jag hjälpa? Vad kan jag göra? Det viktigaste du kan göra är att ingen stör oss. Barin, han är så pass borta just nu så att han kan knappt bli störd. Men jag ska ju guida honom. Och min connection är, alltså jag har mycket lättare att gå in och ut ur drömvärlden. Så att jag kan, någon skulle kunna slita ut mig kanske. Men om jag skulle göra oss osynliga, skulle det hjälpa eller störa det? Eller? Nej, det stör absolut inte. Då gör jag det på oss tre allihopa. Mm. Ja. Så då är vi osynliga inuti en cirkel som gör oss jättesvåra att se. Correct. Mycket bra. Det stealthigaste som åt mig själv. Ja. Ja, precis. Och sen och då lägger jag mig och somnar in. Ja, och då vaknar du barn i, eller ja, drömmen. Du står på stenplattorna. Men du är inte själv där, utan du hör för det första ser du en ryggtavla längst bort, men du kan inte urskilja vad det är för någonting. Men sen ungar som skriker. Sen hör du fotsteg bakom dig. Ja, jag kollar bakåt. Och där står Styrbjörn. Jag nickar bara till Styrbjörn. Är vi rätt? Frågar jag. Jag har aldrig varit här tidigare, men det är för att det är din dröm. Så att, känns det rätt? Känner du igen det? Jag har varit här för. Och men när du började må dåligt, var du ungefär samtidigt som du var här första gången? Ja. Ja, då är vi rätt. Och då ryggen där framme känner jag inte igen. Nej. Nu är den borta. Du hann bara, den var den som att den, det var som om att den gick bort ifrån dig. Och det blev så här, ja, du såg den i någon sekund. Jag rör mig i den riktningen. Hur känner jag mig förresten? Mår jag fräschare här inne eller är jag helt sänkt? Alltså i drömmen så mår ju inte du dåligt. Mm. Eller ja, du är inte medveten om att, ja. Nej. Men du har din gear din gear och sånt. Är exhaustad i drömmen? Nej, inte i drömmen. Nej. Ja. Men du går lite. Mm. Sen ser du liksom återigen, du ser samma på, nu delar den sig. För nu är det en till stig rakt fram som inte har varit för, eller stig, ja, gång. Mm. Men då ser du liksom höger igen, liksom att din bror Kirin och vätterna. Men du ser även i bakgrunden. Så ja, du kan slå perception med advantage tack vare Styrbjörn. Så du slår, ja, advantage har du. Ja. Jag vill säga, det blir 11. Då hinner du se i någon sekund att det är Runak, Warlocken. Mm. Men att han liksom försvinner och går mot stigen som, ja, leder rakt fram, så att säga. Mm. Ja, men jag ser min bror där på andra vägskälet, eller hur? Ja, precis, till höger. Så jag vill ju ta mig dit till honom, såklart.
Och då liksom, när du är på väg, så försvinner golvet där han är. Och det blir helt svart. Och nu står du på samma stig igen. Okej. Okay. Och ser ingenting? Alltså... Nej, nu har du styrbjörn bakom dig som guidar dig. Och sen har du, nu kan du bara gå rakt. Jag fortsätter rakt. Fram bara. Ja. Jag frågar inte styrbjörn. Jag känner mig så här. Nej, vad fan nu ska vi hitta det här skiten. Så jag bara irrar runt. Ja. Sen går du någon minut eller något. Ser du då samma sak. Kai. Som slåss mot Athena. Samma sak där med. Väljer du att gå mot han så kommer det också försvinna. Så spånar du på stigen. Ja, men jag provar ändå. Eller ja. För jag antar att jag inte vet det innan. Nej, precis. Så att jag går ju där och ser ingenting och helt plötsligt ser jag Kai. Det är klart att då springer jag mot Kai. Mm. Och det är samma sak där att då är du tillbaka på stigen. Väljer du då att fortsätta gå lite längre den här gången. Men då kommer det till ett rätt så... Det här rummet känner du igen. Det är slottet i Susail. Mm. Det är inga väggar eller något. Men du ser att de här sex pelarna. Mm. Tronen ser du längst bort. Mm. Sen till vänster så ser du dig själv liggandes. Och sen är Runak står över dig. Men han är liksom förvrängd. Han är lite som... Alltså han är... Vad ska man säga? Ja, han är helt förvrängd. Alltså. Och sen ser du att han liksom suger livet ur dig. Det lät konstigt. Ja, att du liksom... Du, din... Ja, din... Vad heter det? Som Möller pratade om. Själen, alltså, dras ur dig. Mm. Det är där du ser. Jag snurrar med en sån här dwarf throwing hammer. Mot och siktar på Runak. Tänker jag måste få svunga iväg något snabbt som fan på honom om han håller på nu. Ja, vi kan slå en attack roll. En D20 va? Mm. Är du på den? Ja. 10. Då ser du att hammaren förvandlar sig till en dvärg som har tvåhandssvärd och liksom bara hoppar mot han och slår han. Och gör ska vi se. Och får in 11 skada på han. Så han liksom vacklar till. Men han fortfarande har han ut handen. Och sen vänder han sig mot dig. Och du ser hans ögon är helt... De lyser gula. Hans ansikte blir så här förvrängt. Det blir svinlångt. Och liksom han hånskrattar typ mot dig. Jag rusar fram mot honom. Samma veva liksom. Kastar den här grejen. Rusar allt vad jag kan. Kan du slå initiativ? Det kan du också göra, Möller. Ja. 13. Eller ja, Möller behöver du slå. Det är väl 1 eller 2. Jag slog en 1. Nej! Skämtar du med mig? Nej, that one. Men är det så första initiativrollen för styrbjörn. Ja. Det är så jävla sjukt. Fortsätter i Marcus anda. Ja, exakt. Runak slår lika mycket som... vad fan blir det? 9. Så ja, du bar in. Rusa fram. Vad vill du göra? Ja, jag försöker, under tiden vill jag dra upp min hammare. Ja. Är det okej? Okay? Ja. Och sen så vill jag ju... liksom försöka få honom att avbryta sugandet så att säga.
Låter också fel. Så jag slår mot han. Ja, det är bara att slå attack roll. Attack roll. Oh, vad nära när 20. 24 to hit. Träff. Jävlar i havet. Då kör vi sådär då. 10 plus en 8 ska vi ha. 18 damage. 18 damage, ja. Yes. Du ser han håller fortfarande kontakten med dig, så att säga. Men han, yes. Jag bränner... Jag har väl en attack till. Just det, ja. Jag bränner en... Ja, ni är ju level 3... För visst sa jag att ni gick upp i level. Ja, vi är level 13. Ja, 13. Ja. Jag bränner en level 3 spell slot. Så jag får 4, 5, 8 på den här. Om jag träffar... Nu ska vi se. Jag får tappa bort mig här. Okej. 14, 24 to hit. Träff. Nu jävlar. 12 plus 5. 12 plus 26. Fan blir det? 38 damage. Full smetare på... vad fan heter den? Jag har glömt vad min feature heter. Radiance damage grej. Ja. Vad fan heter den? Smite. Divine Smite, ja. Divine Smite, exakt. Ja. Träffar rätt bra med den. Ja, och... Det bara skiner upp om den hittar, liksom. Ja, och han dodgar, men han liksom knäpper med fingret. Så du missar, men han teleporterar sig så att han har släppt taget om dig. Kroppen, så att säga. Mm. Så nu står han en bit bort. Men du liksom, du får i yxan eller hammaren i pelaren bredvid där du ligger liksom. Mm. Men han är loss nu. Just det. Jag kollar lite mot min kropp liksom. Så det är inte så här helt insjunken och eller? Nej, inte riktigt. Nej, inte riktigt, men och du ligger ju ja, exakt. Mm. Det var min runda, eller? Ja. Jag har gjort 2 actions. Och gott, antar jag. Ja. Och du ser liksom Runax som liksom blir... Han blir avlång. Alltså han blir kanske 3 meter lång, 4 meter lång. Och liksom bara sträcker sig fram. Han står kvar liksom med överkroppen. Där liksom blir som Mr. Fantastic. Mm. I Fantastic Four liksom. Och sen ska han angripa dig. Ja. Det där är nat 1. Han liksom angriper liksom, men du hinner dodge liksom, men han slår i pelen så att den liksom den spricker runt om liksom typ hela vägen upp till toppen. Mm. Men den går liksom inte av, men den liksom det vad heter det? Skvätter så här små stenar från sprickorna. Men han missar den och det var hans runda. Hur stubber då? Styrbjörn? Ja. Och jag går fram till Barin. Och sen... jag kan inte göra så mycket plott. Jag... nej, din vanliga hammare... bara, är den magisk? Ja. Ja, nej då var det inget. Ska jag hitta på det? Jag kan inte göra så mycket. Jag kan bara hela en massa. Jag går fram och petar på Barin och kastar resistance på. Och då får du, om du ska göra en saving throw så får du, kan du äda en D4 under nästa minut. Och sen säger jag att du måste försvara din själ, Barin. Det är vad kroppen symboliserar. Jag förstår. Ja, det var det. Ja, då är det en ny runda. Hur långt bort är Runak från mig nu då? Han är ju själva kroppen, han står över er. Han har liksom typ slingrat sig runt pelaren.
Okej. Okay. Så han är i range, så att säga. Så jag kan inte nå han? Eller? Jo. Jo. Alltså, han är inom range, okej. Okay, jag förstår. Mm. Hans pott är väldigt långt borta som jag förstår det, men inte... Mm. Han är liksom sträckt över hela rummet, typ. Mm. Precis. Nej, men jag ser ju klart tydligt att han är hotet mellan... eller hotet mot min själ. Så jag utkallar en vow of enmity. Enmity, eller vad fan man uttalar det. Svär att han är min trogna rival, motståndare, nemesis, vad man ska säga. Det gör att jag har den bonus action och jag har advantage på attack rolls i en minut. Och sen ja. Hittar jag med min warhammer. Och då ska vi se advantage. Oh, vad nära, en krit. 18 to hit. Träff. Hade jag ingen smite på den här. 8 plus en 8. Ska vi säga. Oj vad dåligt. 12 damage. Från 38 till 12. Ja. Smack. Träff eller? Han gör ingen uncanny dodge. Nej, det ser ut att vara en träff. Ser ut att vara en träff. Ja, men jag vevar ju på igen. Ska vi se, yep. Advantage hade jag som tur var 15 to hit. Miss. Oh. Här liksom slår du, men det blir slag i luften liksom. Och sen säger han liksom jätteöverdimensionerad så här monstermun att tror du verkligen att det där kommer hjälpa? Ja, det tror jag, säger jag bara. Vad ska jag göra annat? Spännande. Ja, det jag backar lite grann bak liksom, så att jag verkligen har min själ som jag verkligen står nära. Jag hoppar upp och står liksom bredbent över själen. Ja. Jag tänker att det når väl honom fortfarande då? Ja. Mm. Jag är klar. Ja. Och då gör han som en legendary action. Tar tag i dig, lyfter upp dig. Så du ska slå ett strength saving throw. Och då hade jag advantage, va? Vi svarar som, eller? Du får plus en D4 om du väljer att använda den. Plus en D4. Ja, men det gör jag. Eller ja, fan, jag behöver 26 damage, eller strength fick jag. Utan D4. Ja, då liksom då slår du dig loss liksom. Du tappar, du faller till backen. Tar typ en damage. Sen ska han göra drain life. Börja mot din kropp. Det är det han gör. Ja. Det var ju lite besvärligt. Drain life. Då ja, på alltså inte som själen så att säga. Ja, precis. Men då kastar jag Healing Spirit. Så kommer det fram, tänk typ Tingling fast lite mer skogsväsen över hela. Och jag kastar den så att hon hovrar över både baren och kroppen. Och sen regnar det ner så här små helande glitter på dem. Och det restaurar en D6. Ja! Och han, du ser att Runak tar skada av den. Så han tar en D6 skada av det. Mm. Ja, det kan väl du slå Mulle förresten. Jag vet inte vem som slår det. Men, ja. Ja, men det kan jag. Ett styck D6, 3. Ja. Du ser att det liksom ja, sticker i en så att säga. Mm. Jag måste fråga en grej. DM. Jag har en spell här som jag skulle vilja använda, men den har ju components. Men vad jag förstår, om det inte är någon dyrare components när man är paladin, så har man ju ett sigill istället. Så frågan är hur fan det funkar. Jag ska ha en item
distasteful to the target. För att kunna göra en grej. Ja, men det lär ju vara en holy symbol, om du så där så. Ja. Att jag, då räcker att jag har min sköld liksom. Alla kostnadsgrejer är ju så, det måste jag ju liksom självklart ha. Ja, för vi har väl kört det så. Alla mindre grejer har vi, har ni haft, fan är ju så jävla. Nej, ni måste leta efter lite grus. Ja, men det är precis. Jag har sagt exakt. Att alla mindre saker, de som inte är så här diamant dust för 300 guld eller för 1000 guld eller så vidare och så vidare. Mm. Styrbjörn? Ja. Måste, tror du, du har inte varit här förut, tror jag, tror du att jag, att vi måste döda Runak, den här varelsen? Hur brukar det fungera? Eller räcker det att vi skickar iväg han? Nej, det finns ingenting som är normalt i drömvärlden. Jag tror att du måste besegra honom. Eller i vart fall förhindra att han... han måste bli så pass besegrad att han lämnar din själ i fred fortsättningsvis. Om det innebär att han dör eller att han tar sin flykt eller försvinner, det vet jag inte. Om vi får bort honom, hur återvänder vi då bara? Eller hur? Vi kan ju försöka att släpa din själ i skydd tillbaka där du kommer ifrån. Okej. Okay. Jag försöker kasta banishment på Runak. Ja. Then concentration. You attempt to send one creature you can see within range to another plane. Vi ska se. Must succeed in a charisma saving throw or be banished. Well, och du ska slå min save DC då, eller? Ja, stämmer. Mm. Charisma save. Annars blir du banished. Han har ju magic resist och så han har advantage på den rollen. Vad blir det? 11. Ja, spells, min save är 17. Då klarar han det. Och inte. Du är ju inte native till den här realmen, eller? Eller plane of existence? Eller? Eller är han då? Jag skulle säga att han är där i det här fallet. Okay, if the target is native to the plane of existence you're on, you banish the target to a harmless demiplane. While there, the target is incapacitated. Target remains there until the spell ends, at which point the target reappears in the space it left or in the nearest unoccupied space. Okej, okay, så jag koncentrerar mig på att han ska försvinna ur det här hela planet i en minut. Ja. Och då tänker jag att då får jag hugga tag i Barins kropp då. Ja. Och börja släpa. Ja. Och den här lilla myselvan bara svävar över oss hela vägen. Ja, tills spellen slutar. Jag är ju råkrallig med, så jag borde ju kunna bära mig själv. Och koncentrera dig samtidigt. Ja. Mm. Ja. Det blir bra. Medan ni gör det här så ska du, Kai, slå en perception check förresten. Och då har du plus 5. När du är inne i min circle där. Mm. 14. Du hör lite naturliga ljud från skogen som du vet om. Alltså det blåser lite. Det är höstvindar. Det är höst nu har blivit. Glömde jag säga, tror jag. Men ja, så det, du har inte liksom sett någon som har gått förbi eller gått mot stugan. Mm. Utan det är bara löv och sånt som slår. Ja, min var ju, min passive perception var ju bättre än min roll. Ja, just det. Ja. Ja, det är 16 då. Ja. Ja, och när du kastar, ja, tillbaka till er, när du kastar den här banishment spell så drogs han ihop liksom, han var normal kropp så att säga. Och så liksom försöker han sista grepp springa mot det, men så ser ni att han bara går upp i rök, han bara försvinner. Mm. Mm. Jag lubbar allt vad jag kan med Barin själen över axeln. Ja. Styrbjörn, led oss bara ut därifrån nu. Ja, ja, och när du... Ja, och jag, det enda jag gör är typ, jag kastar guidance på honom.
så får han plus om han ska göra något test eller någonting. En D4. Man får se rollen först. Det är bra, det är bra. Mm. Men ja, då när, precis när du kastar det så märker du att pelaren som var trasig, den går av på mitten. Så ser ni att golvet, för som sagt, de pelarna, de är bara, det är inget, det är inget, varken tak eller väja. Men ja, pelarna står där. Så börjar tak eller golvet försvinna allt eftersom. Så nu vill ni löpa, så ska ja. Ni slå varsin spring varin. Vad heter det? Constitution. Ja, precis. Exakt. Ja, jag slår den och sen lägger jag på den här D4 jag fick då. Mm. Men det nej, det är ingen saving throw förresten. Det är inte saving throw, det är ability check. Då. Resistance to saving throws. Just det. 9. Ja. Constitution. Check. 13. Ja, och du styr Björn. Du är ju kvickare, men du är liksom... Ja. Väntar in han, eller ja, om du springer före. Mm. Så springer liksom box, för ni kan liksom inte, ni måste springa på led så att säga. Det är så smalt. Och sen liksom springer du med kroppen på axeln, sa du? Ja, exakt. Ja, ja. Och liksom det är liksom, ni hör plattorna försvinner bakom er. Men ni kommer fram där ni började. Och det är då du vaknar i cirkeln. Oh. Hur känner jag mig för det första? Du känner liksom att värmen kommer komma till. Du känner att du får färgen på huden kommer tillbaks lite. Du har ju fortfarande en exhaust, men den kommer försvinna förhoppningsvis nästa gång du kör en long rest. Och du känner typ, du känner efter liksom, du har inte så ont överallt längre. Illamåendet har blivit bättre. Jag gör som Gordon Freeman när han tar på sig sin suit om du spelar Half-Life. Tittar på sina händer och klämmer och grejer liksom. Kroppen börjar kännas bättre. Att titta på styrbjörn. Säger det var det sjukaste jag var med om. Själslig död är någonting helt annat än kroppslig. Men en dag är jag kanske tacksam för erfarenheten. Just nu är jag bara väldigt tacksam mot dig. Hur kan jag återgälda dig? Ja, det här är ju mitt jobb, så att betalt hade varit smartfullt. Jag antar att du vill ha betalt i natura. Baren börjar bli piggare igen. Ja, jag vet inte det. Det var ju lite bråttom och vi har ju inte diskuterat pris faktiskt med tanke på ditt skick. Men en drömheling, det är svårt att sätta ett pris på. Jag är en av få som kan göra det, men 15 guld, så jag är glad och nöjd. Jag ger dig allt jag har och det är 18 guld. Ja, titta. Ni kan vila här ikväll också. Så tar jag fram lite käk och sen, ja, det har jag faktiskt kanske inte sagt, men jag håller på att experimentera lite med ett goodberry-vin som jag kan ta fram. Och bara på en gång är ju så här, oh, alltså det finns ett sug igen i kroppen så här. Oh, ett vin. Så jag blir extremt glad. Fastän det är ett vin, det ska ju vara en ale annars, men det är ju liksom, det blir. Men vi ska säga, kom Kai. Men jag har märkt att ni har vaknat till, eller? Ja. Även då så. Ja. Och du ser att han, alltså, vi alla är osynliga. Hur lång tid har gått? Ja, det är sant. Hur lång tid har gått? Det är svårt att säga. Alltså drömmar. Det är ju inte riktigt tidsmässigt, så det stämmer inte överens. Så det har säkert gått längre tid på riktigt än vad det gjorde här.
Ja, eller tvärtom. Det är ingen som vet. Men jag märker att någonting rör på sig. Jag tänker att det verkar ju vara ofarligt nu, så vi släpper väl. Framförallt så hör du dem väl prata. Exakt, så det var det jag menade. Men jag släpper invisibiliteten. Men jag sträcker lite på mig. Kom, så går vi in i stugan. Och väl in i stugan så börjar jag duka upp en rejält med käk. Allt är vegetariskt, det tillägget. Och sen tar fram mitt gubbervin också. Och jag på väg in så... Kai, jag tror att den här killen, han kan sin sak. Känner mig redan bättre. Det verkar så. Han sa något om vin. Ja, exakt. Jag har inte varit sugen på vin sen. Sen för några dagar sedan. Sen när Hedvig kröntes, i princip. Nej, exakt. Det är ju flera dagar sedan. Men hur mår du, Ari? Så många dagar att dra i kapp. Nej, men jag väl inne i drömvärlden så... Dels såg jag min lillebror, min bortgångna lillebror, igen, attackerad av vättar. Men framförallt såg jag Runak som försökte ta själen ifrån mig. Jag har ingen aning om hur nära han var, men han stod och verkligen på väg att göra slut på mig där och då. Runak från tronrummet? Ja. Runak. Den Runak. Så att vi lyckas inte besegra honom. Och bara skickat honom till en annan dimension. Så att han stryker runt där ute. Ni har, medan jag plockar där, jag står och håller på för fullt, så säger jag över axeln att ni har mäktiga fiender. Ja, vi har besegrat dem alla. De har i och för sig besegrat några av oss. Men... Ja, våld föder ju mera våld. Jo, men de starka behöver ju ta hand om de svaga genom att besegra de fula. Jag tror om du kände oss, Styrbjörn, så skulle du veta att vi startar inte bråk. Förutom den där gången med Hector. Vi tar en annan gång. Det var oprovocerat. Ja. Du, härlig sallad, men vart är maten? Jag blir lite oförskämd, men den kanske kommer sen. Ja, nej, jag är ju vegetarian. Jag tror ju inte på våld överhuvudtaget. Och jag tror inte på döda djur för matens skull. Barens är helt stum och har så uppspärrade ögon och mun man bara kan ha liksom. Han har sett mycket konstigt här i världen, men han har aldrig talat om någon som är en vegetabil, eller vad sa du att du är? Vegetarian. Jag äter bara frukter och grönsaker och bär och nötter och såna saker. Mycket bara. Då förstår jag att du är så där smal som du är. Det tror jag har med alla mina långa resor att göra. Och att jag är halvvalv förstås. Men det är klart. Man blir inte jättestor på nötter. Jag har rest mycket. Kolla på mig. Jo, men ni är också dvärg. Sant. Ta för dig. Jag häller upp vin här också. Jag måste säga, jag har varit här länge nu. Jag brukar... göra mig hemmastad på en plats och hjälpa de som bor där en tid. Tills jag känner att det är dags för mig att röra mig vidare. Jag måste säga att jag är ganska tagen av den här upplevelsen. Å ena sidan... Ursäkta att jag avbryter. Var det här någonting utöver det vanliga? Det var det. Den ondska som jag kände från Runak var... någonting i hästväg. Och då förstår du att även om vi inte vill så kanske vi måste slåss mot de här
för att de inte ska försätta ännu fler folk och oskyldiga människor i sån vånda som många gör. Ja, jag är ju principiellt emot våld. Men att i grunden är det bra. Att, så att, det, att det finns ondska är ju, det är ju vad det är. Och ibland måste man kanske hjälpa de som slått mot den. Så att om ni är på färd skulle vi kunna ha sällskap en stund tills jag hittar en ny plats att slå mig ner. Jag ser inga hinder att ha med en sån kunnig person som du. Vad säger du, Kai? Mm. Jag, nu känner ju mig, Barin. Det går alldeles utmärkt. Det är kul med lite nytt blod. Du kommer ju få upplevelse här. Vi är ju möjligtvis inte såna renlevnadsmänniskor. Men jag skulle väl ändå säga att vi är värst i vår grupp. Hur fan vad bra. Ja, för allt att du kommer gilla Barins kusin här, faktiskt, Gorgoros. Alltså? Ja. Jo, men ja, se... ni är alltså ett större sällskap. Ja, ja, vi är tre till. Oj, ja. Men ja, frågan är ju, jag tror jag har en biodling längre bort här. Jag tror att jag har sista mjödet här någonstans också. Kan vi skåla i någon lite masterad dryck då till nytt sällskap. Vart ligger biodlingen? Jag kan hämta. Ja, nej, mjöden är här inne. Aha. Det är det sista som är kvar av fjolårets skörd. Sen har jag inte hunnit brygga på årets skörden. Du måste kanske sälja all honung. Är det okej med dig om andra käkar köttet då? Ja, det finns inget här. Jag bara undrar vart du står liksom. Ja, alltså jag är ju dvärg. Jag är rätt så slabbig liksom. Ja, alltså jag beställer ju gärna in alldeles för mycket. Ja, har djuret redan blivit dödat så är det väl bättre att äta upp det. Mm. Jag ska bara gå och rasta kobran en stund. Jag kommer snart. Och smyga ut genom. Och sen vill jag söka efter några djur, Mangan. Måste jag ha lite så lite slå myt. Slå en nature check. Nature. Har någonsin gjort det förut? Åh, nej! Det var sån där. Ett. Två minus ett. Ett. Stämmer bra det. Du, av vad som känns som en evighet så går du runt huset. Går kanske lite längre bort. Men det finns inget kött. Jag tittar ut genom dörren och bara... finns inga djur. Så tunnelseende, bara rakt fram. 2 meter. Nej, okej. Okay. Nej, ja. Du, ja. Och såklart har jag inte letat efter något officiellt. Så, jag var jättekissnödig. Så. Sätter jag mig och dricker väldigt mycket mjöd och vin och några få nötter. Ja. Ja, de är faktiskt rostade. Ja, det var en speciell smak. Tyckte att det hade en liten bränd nötig karaktär. Det gillar väl du, Kai? Det brända nötter sådär. Det äter man ofta till sallad. Förrätt i Dragon. Ja, precis. Jag förstår. Mm. Men vad... vad har överhuvudtaget fört er hit till området, till Kormyr? Nej, men jag är bara ute. Jag reser, jag antecknar, jag för kulturen vidare genom att jag har den här drömmen. Jag vill hitta enastående personer och egentligen beskriva deras liv och resor i
musik ofta. Och jag bugar mig samtidigt som att ja, det är mig vi pratar om. Sen har jag ju då följt efter Barin. Vi träffades för, nej, jag vet inte, vad är det? 1,5 år sedan. Det börjar bli ett tag nu. Och sen dess har vi förlorat några på vägen, men vi, ja, vad gjorde vi senast? Det var någon statskupp. Ja, det är en ny drottning här nu. Vi ja. Kan ha haft ett finger med, eller 2 eller 10 i spelet. Mm. Ja, jo, jag har ju behandlat resultatet av kuppen och de efterföljande striderna nonstop sen dess. Mm. Smärta att se så mycket våld och lidande, men den tidigare kungen var ju, ja, jag fick behandla många även under hans styre, kan jag väl säga. Det var en stadig ström av dissidenter och fria tänkare som fick uppsöka mig efter att de hade misshandlats och stympats. Jag säger att den nya drottningen kommer göra ett bättre jobb än Oberyn. Yeah. Det ser vi till, ja. annars får de oss att göra. Ja, vad jag har hört så var den gamla drottningen riktigt bra, men ja, nya tider. Jag tror den nya verkligen vill gå i hennes fotspår. Så det kommer nog bli en bra plats här. Ja, vad bra. Då känns det ännu bättre för mig att lämna i så fall. Jag tror jag har gjort allt jag kan för att hjälpa människorna här. Och alla andra, förstås. Mm. Som sagt, jag är väldigt tacksam. Ja, det var ju du själv som gjorde det mesta, Barin. Jag bara tog dig dit. Absolut, men jag visste inte ens hur jag skulle ta mig dit. Så att... Drömvärlden är en märklig och svårtillgänglig plats. Det tog mig många år att bemästra. Att överhuvudtaget ta mig in där, än mindre röra mig fritt. Ja, men precis. Och det finns våra där inne som vill en väl och de som inte vill en väl, och så finns det de som är väldigt outgrundliga och som lika gärna kan hjälpa en som leder en i fördärvet. Just ja. Men hur känner du, skulle du vilja imorgon följa med oss på en gång tills du säger? Ja, jag reser lätt. Jag kan packa imorgon och bege mig. Min stuga, den får bli ett med naturen. Du menar att den är redan ett med naturen? Ja, jo. Ser att det växer in grejer där. Ja. Jo, det är väl kanske för en utomstående. För min del så kan det nog gärna växa igen lite till. Mm. Men jag tror vi har ingen, vi kommer nog vara i Susail några dagar, så vill du runda av i lugn och ro och sen hänga med oss, så är det nog inga problem. Ja, men jag har inga inbokade behandlingar faktiskt. Det har varit, som sagt, det har varit en stridström nu. Klarade av min sista inbokade patient igår. Så att jag tror att det ska inte vara några konstigheter, be jag sig. Det låter bra. Det låter jättebra. Länge sedan jag hade något mer stadigvarande sällskap också. Det är lite ensamt ute i skogen ibland. Men du trivs med det, eller? Ja. För det mesta. Jag har ju djuren förstås som jag pratar med. Mm. Och fejvarelserna i drömvärlden förstås. Jag ber mig dit. Vad du beger dig till drömvärlden, alltså bara för allt? Ja. Eller? Okay. Ja. Det är ganska, man kan nå stora insikter där om man letar på rätt ställen. Och ibland så händer det att jag bara har tråkigt, och då kan det vara ganska kul att retas med drömvarelserna också. De kan bli oerhört frustrerade ibland. Okej. Okay. Barin ser ut som att han förstår allt, men han hänger inte riktigt med. Men
Ja, nu är ju stugan ganska väl dold, men jag tänker att jag kastar Hearth of Moonlight and Shadow igen runt stugan. Och sen är vi jättedolda. Ja, oh. Yes. Kan ni så, och sen slänga på lite extra björkklabbar på brasan här. Varmt och gott. Ja. Mm. Jag har ju tyvärr, ja, någon kan ju ta britsen förstås. Och sen får väl någon av er göra sig så bekväm det går på. Jag har ju en träbänk där. Jag kan sova vart som helst. Ja, Kaj. Ja, nej, ta den du, Kaj. För fasiken. Nej, Karin. Ja. Ja, jag lägger mig ner på träbänken redan. Ta blitzen nu, Kaj. Jag lägger mig på golvet. Ja, jag går och lägger mig i min säng i alla fall. Då petar jag på Kaj. Jag petar på han tills... Kaj, ta britsen. Du har gjort jättemycket för mig. Ta britsen. Så. Roll for initiative. Och lägg dig bara. Jag känner att det var lite hårt här i och för sig. Smyger över till britsen sen. När jag tror att nu sover Kaj. Så lägger jag mig och slumrar. Jag sover inte. Jag håller koll på Baris hela natten. Va? Inte så mycket för att han ska sova på britsen. Utan snarare för att jag är orolig för honom. Mm. Jag tror att mina snarkningar går igenom styrbjörns hela spel. Ett muller i skogen som inte har funnits där på många år. Osynligheten, det blir så här flicker. Ja, men en kropp som är helt slut som bara slappnar av till slut. Bara... Ja. Ja, och vi kanske ska avsluta med att ni somnar och den här natten drömmer du inga mardrömmar. Sover du. Och tänkte att vi skulle avsluta där med detta one shot.